Okej, okay, nästa. Fyll i värre tabellen med hjälp av den rätta linjen. Så tittar på den röda linjen. Så när x är 0, det betyder att vi är här. Och sen tittar vi på röda linjen. Då är den punkten som vi letar efter. Då är det y där är 10. Vi tittar på nästa. Så har vi 4. Så vi pratar om den här punkten, eller x-et då, och det är samma punkt också. Så är det y där är 0. Därför är det i x-axeln. Okej. Okay. Negativ 2, så pratar vi om den där x-en. Så pratar vi om den där punkten, så har vi, för den är det 15. Så.